Hur ser ditt värdeerbjudande ut? Vi ska nu gå vidare till att prata om ditt värdeerbjudande. Det vill säga det som du ska erbjuda dina kunder. Och vi vill börja med att provocera dig lite med att säga att ingen bryr sig om din idé. Vad menar vi med det? Jo, många entreprenörer är mycket bra på att prata om sin produkt, men är inte lika lyhörda på att lyssna på och förstå sina kunders behov eller problem. Man tar för givet att om man bara berättar om hur fantastisk produkten eller tjänsten är, så kommer kunderna att vilja köpa den direkt. Problemet är att även om potentiella kunder förstår att din produkt är fantastisk, så tycker de ofta att den lösning de redan har är tillräckligt bra. Tänk så här. Kunden köper produkter och tjänster för att få ett behov tillfredsställt. Precis som de anlitar en snickare för att bygga en vägg eller en tandläkare för att laga en tand. Det är inte snickaren eller tandläkaren som är det väsentliga, utan det är att få väggen uppsatt och tanden lagad. På samma sätt är produkter och tjänster inte intressanta i sig själva. De är bara verktyg eller ett medel för att få ett behov tillfredsställt. Vilket det behovet är bestämmer kunden. Det är först när kunden är missnöjd med hur dagens lösning tillfredsställer ett behov som kunden kommer att vara positiv till nya lösningar som kan göra jobbet bättre, enklare eller billigare. Och först nu är kunden öppen för nya lösningar. Men om kunden inte är missnöjd med dagens lösning spelar det ofta ingen roll att du erbjuder en bättre produkt. Försök att leva dig in i hur det är att vara kund. Det är farligt att ta för givet att man förstår hur det är att vara kund och ta för givet att kunderna kommer att köpa ditt erbjudande för att man har den bästa produkten eller tjänsten. Så enkelt är det oftast inte. Kunderna har ofta fullt upp med att få sin tillvaro att gå runt. De har inte tid att förbättra en sak som de tycker fungerar tillräckligt bra. Hitta sätt där du i nära relation med dina kunder kan vara lyhörd till deras behov. Då kan du lättare utveckla och anpassa din produkt eller tjänst. Det är viktigt att skilja på kundens behov och din lösning. Det är två helt olika saker. Ett bra sätt att tänka ur ett kundperspektiv är att låtsas att produkten eller tjänsten är en person och i detta fallet en hantverkare som kunden anlitar för att få ett uppdrag utfört. Om man tänker så blir det mycket lättare att förstå vilket behov kunden har och vad kunden vill åstadkomma. Tänk dig att vi står i ett rum med en tavla lutad mot väggen. Vad skulle kunden kunna tänkas vilja ha hjälp med? Jo, kunden skulle kunna be oss om att välja rätt plats, mäta var tavlan ska sitta och var skruven måste sitta. Borra ett hål i väggen, sätta fast en skruv i väggen som kunden kan hänga tavlan på, hänga upp tavlan. Kunden skulle också kunna be oss att dekorera en vägg, inreda ett rum, inreda ett hem. Så, beroende på vad kunden vill ha hjälp med, vilken typ av miljö tavlan befinner sig i och vilken typ av tavla det gäller, så kommer det att krävas olika lösningar som kan lösas av flera leverantörer. Ett annat område vi vill lyfta med dig kopplat till ditt värdeerbjudande är hur ny din lösning är. Därför ju större inslag av ny teknik i kombination med att ett nytt beteende krävs, desto större blir risken och desto längre tid kommer det att ta för projektet eller affärsmodellen att sätta sig. Sannolikt kommer kostnaderna att bli högre än vad man tänkt från start. Ett sätt att be dina kunder om feedback är att använda dig av Almis kundtest för att få en pålitlig kundinsikt. Det är en metod som grundar sig i The Mom Test. Istället för att be om kunders åsikt om din idé ber du ofta om fakta om deras liv som det ser ut just nu. Om du frågar dina vänner och familj om din affärsidé håller kommer de säga att de älskar allt du gör och ge dig komplimanger och sina generella åsikter, och här missar du poängen. I Almis kundtest kan du lära dig om hur du bäst hanterar dina kunddialoger som i sin tur kan spara dig tid och pengar. Du hittar mer information i fördjupningsdelen. Du bör också ställa dig följande frågor. Hur lätt är det att kopiera din idé? Vad innebär det för dig om konkurrenterna kopierar lösningen?
Finns det möjlighet att skydda idén? Eller kan du smyga under radarn så länge att du hinner skapa dig ett försprång? Immaterialrätten består av 4 områden. Dessa är patent, designskydd, varumärkesskydd och upphovsrätt. Beroende på vad du har att skydda finns det olika sätt att hantera och skydda dina tillgångar. Ofta finns ett företags största värde bland de immateriella tillgångarna. Det kan vara namn på företaget, produkten eller tjänstens logotyp, kundregister, kompetens och spetskunskap. Patent- och registreringsverket är ansvarig myndighet för de immateriella rättigheterna i Sverige. Vi rekommenderar företag att skaffa en strategi för hantering av sina immateriella tillgångar, en så kallad IP-strategi. Länken till Patent- och registreringsverket hittar du i fördjupningsdelen på Almis hemsida.